Att använda sig av virtuella servrar innebär massvis med fördelar som vi bara kan drömma om i den tråkiga fysiska världen. Jag tänkte vi skulle ta och kika på några saker som man kan göra med en virtuell miljö. Det första jag gör är att hoppa till min virtuella maskin och säga power off. Jag vill stänga av min virtuella maskin. Väl där så tittar jag på min virtuella maskin som vi har här. Om jag trycker settings på min virtuella maskin så ser jag olika inställningar, olika saker jag kan göra. Jag kan till exempel ge den stöd för att dela USB-minnen. Jag kan ännu bättre kanske dela mappar. Jag kan trycka på plustecknet för att skapa en ny mapp att dela mellan min fysiska och min virtuella maskin. Det jag vill göra nu är att jag vill lägga till en ny hårddisk, och den här hårddisken är ju en virtuell hårddisk, så jag vill helt sonika skapa mig en ny virtuell hårddisk och montera och använda den här hårddisken. Jag går till affären, rättare sagt till min settings, och väljer är det en IDE-hårddisk eller en SATA-hårddisk. Det är naturligtvis en SATA-hårddisk vi vill ha. Jag trycker på plustecknet för att skapa en ny hårddisk. Här ser jag en lista på hårddiskarna som redan finns. Jag ser till exempel att här är min vanliga hårddisk som jag i dagsläget har allting på. Jag vill skapa mig en ny hårddisk. Den här behöver jag för att skapa hemkataloger på, så jag trycker på Create-knappen. Vilken typ av hårddisk vill jag ha? VirtualBox Disk Image fungerar strålande, så jag trycker på Next. Vill jag ha fixerad storlek eller dynamisk? Ja, den här vill jag ha dynamisk på. Trycker på Next. Hur stor hårddisk ska vi ha? En ganska liten hårddisk, om jag får säga det själv. En 1 GB hårddisk har vi här. Så vi ser här var den kommer att lägga hårddisken. Bland mina virtuella maskiner finns det en maskin som heter DebServer, och i den kommer jag skapa mig en ny hårddisk att lägga. Den nya hårddisken blir 1 GB stor eller liten, beroende på hur man ser på saken. Jag trycker på Create-knappen och jag ser att jag har en icke-attachad ny hårddisk på 1 GB. Jättebra! Jag trycker Close på den där. Jag ser att vi har nu 2 stycken hårddiskar i den här. Count är 2. Jättebra. Trycker på OK på den här och nu vill jag använda min hårddisk, så jag startar igång min virtuella maskin igen. Väntar ett litet ögonblick på att min maskin startar och det går tämligen undan. Trots att den ligger på en gammal mekanisk disk så går det ändå undan att starta min virtuella maskin. Så där, nu är maskinen igång och jag loggar in på maskinen. Inte med rooty, jag skrev fel, så jag skriver vad som helst som lösenord och trycker enter. Väntar ett ögonblick och där kom vi upp till rutan igen. Användaren är root och lösenordet är superhemligt. Jag skrev fel, förlåt, det här är opedagogiskt. Root superhemligt. Så, nu är jag inloggad. Jag har ju stoppat in en ny hårddisk i datorn, men hur i hela världen gör jag för att använda den här hårddisken? Det finns ett program som heter FDisk. FDisk använder jag för att hantera diskar. FDisk-L visar alla diskar som finns. Jag ser här att den första disken som finns, DevSDA, är 4 GB stor och den är jag mycket väl bekant med. Det är den jag använder mig av. Under där står det DevSDB. Här har vi en hårddisk på 1 GB. Den här verkar inte vara använd överhuvudtaget. Det här är hårddisken som jag precis skapade virtuellt. Jag har nu skapat en virtuell hårddisk i min virtuella miljö och den här hårddisken vill jag använda mig av.
Så det första vi gör är att hantera den här nya dev-sdb. Jag skriver fdisk-dev-sdb. SDB använder jag för att dev-sdb är disken jag vill hantera med hjälp av fdisk. Trycker på enter. Jag är nu inne i diskpartitioneringsverktyget fdisk. Diskpartitionering, ja, vad är det för någonting? En hårddisk har en viss yta. Jag kan med diskpartitionering berätta att den här ytan är inte vilken yta som helst. Den här ytan är en hårddisk av en viss typ. Det här kan vara en Windows-hårddisk eller en Linux-hårddisk eller en Mac-hårddisk eller vad det nu kan vara. Den här disken kanske inte är en stor disk. Kanske vill jag ha 4 stycken mindre diskar. Om jag har en 4 GB disk så kanske jag vill dela in den här i 4 stycken 1 GB moduler. Fdisk är programmet som jag använder mig av för att helt enkelt partitionera hårddisken, att skapa olika delar av hårddisken. I det här fallet så vill jag bara ha en enda stor partition. På den här stora partitionen så vill jag göra allt. För att hantera diskar använder jag kommandot fdisk. Command frågar den efter m for help. Det låter bra att skriva m. Här får jag upp en lista på olika saker som jag kan göra med hårddisken. Jag ser inte exakt allt i listan. Hur mycket jag än bläddrar så kan jag inte se det som står på raderna ovanför. Men i alla fall, våran nya hårddisk behöver till att börja med en ny label. Den behöver en ny partitionstabell, en tabell innehållande information om vilka partitioner som finns på den här. Jag trycker på G som säger att skapa en ny tom GPT partition table, en vanlig partitionstabell för Linux-drivna datorer. Jag trycker på G och trycker enter. Så där. Nu har jag skapat en disk-label för den här och jag vill nu skapa mig en ny partition. Som vi ser längst upp i bilden så är bokstaven N som i Niklas för att göra en ny partition. Jag trycker på N. Observera att när ni gör det här, se ordentligt vad som står på skärmen, vilket kommando ni har givit före ni trycker på enter. Saker kan gå fel. Så där, frågan kommer upp. Vilken partitionsnummer ska det vara? Ja, jag har ju bara ingen partition än så länge och jag vill ha en partition. Så jag trycker på enter-knappen där. Defaultvärdet är 1. Vilken är den första del av hårddisken som jag vill använda? Ja, jag vill använda hela så jag trycker på enter igen. Vilken är den sista sektorn? Ja, hade jag velat göra en 200 MB hårddisk så hade jag skrivit 200M. Men i mitt fall så vill jag ju använda hela hårddisken. Så jag trycker lugnt och tryggt på enter igen. Den pekar automatiskt ut den sista sektorn så allting blir bara bra. Jag har nu gjort med en partition, men hur ser den ut? Jag trycker P som printar ut min partition. Enter. Här ser vi nu att jag har en ny partition. Den är av modellen VBox Harddisk. Och tittar vi ner i listan så har min nya device SDB1 är namnet på den. Det är namnet kommer jag ihåg. Den har viss start och viss slutsektor. Den är 1 GB stor, eller rättare sagt 1023 MB. Och typen av hårddisk är Linux File System. När jag har tittat extra noga på det här så vill jag spara undan det här. Om jag ser någonting konstigt så är rätt tillfälle nu att ändra det där. Jag kan naturligtvis alltid ta bort min virtuella hårddisk och lägga till en ny. Men om jag nu är nöjd med allt som står på skärmen så trycker jag W för att spara den här nya partitionstabellen. Trycker på enter. Diskarna ser till att synkas och jag har nu skapat mig en ny hårddisk
Och den här nya hårddisken finns och funkar, men jag kan inte komma åt den. För att göra det så behöver jag ett filsystem naturligtvis. För att skapa mig ett filsystem så skriver jag mkfs ext4. MKFS betyder Make File System. Om jag undrar vilka filsystem jag kan skapa så är de här för tillfället de som är installerade. Vill jag kunna skapa andra filsystem, till exempel Macintosh-filsystem eller Linux-filsystem eller Windows-filsystem, så lägger jag till paket för att göra det där. EXT4 är den vanliga filsystemet som används på Linux-maskiner, så jag skapar mig ett nytt EXT4-filsystem. Var någonstans? DevSDB1 heter ju hårddisken som används för det här. Så MKFS X4 DevSDB1. Gör ett filsystem på den här nya hårddisken och trycker på Enter. Skulle du mot förmodan skriva SDA1 så kommer du att skriva över din Linux-installation med en helt blank kopia, så jag rekommenderar att du inte gör det där. Sådär, jag har nu skapat en ny hårddisk. Jag kan titta på vad som finns. Om jag säger mount för att montera den här hårddisken. Hårddisken heter DevSDB1. Jag vill montera den på min dator, till exempel i en icke-nyttjad mapp som heter /mnt. Så jag skriver mount, SDB1 och mnt, enter. Jag har monterat den här hårddisken under mount. Vi kan titta vad som finns på min nya hårddisk. Som vi ser, här finns inte mycket alls. Det finns en automatskapad mapp som heter Lost and Found, som är en plats där Linux-filsystem brukar lägga resterande delar av filer som helt enkelt har gått sönder. Den brukar för det mesta vara tom. Jag vill använda den här nya hårddisken som jag har sparat som en ny hårddisk att använda i Home-katalogen. Så alla användares Home kommer att finnas på en annan hårddisk. Det kommer inte att märkas för användaren, men jag som administratör vet att alla hemkataloger ligger på en separat hårddisk. Det tänkte jag vi skulle göra. Om vi tittar vad som finns i hemkatalogen nu, så finns det en mapp som heter Krille. Jag vill ju kopiera allting från Krille och lägga det på min nya home-mapp. Jag skriver cp för att kopiera saker, minus r för att rekursivt gå ner i mappen, minus minus preserve, eller stora p om man vill, för att behålla till exempel vem som är ägare av olika filer och så vidare. Det där vill jag göra, och det jag vill göra är att kopiera ifrån home-mappen allt som finns i home-mappen, och platsen dit jag vill lägga det är min nya mount-katalog. cp-r, rekursivt alltså, minus minus preserve, behåll ägare till filerna. Var vill jag kopiera ifrån? Jo, allting som finns under home. Vart ska det läggas? Jo, under den här nya monterade disken mnt. Trycker på enter. Allt ser till att kopieras, och rätt så fort går det också. Om vi tittar med det under vår nya MNT-mapp så bör det där finnas, jajamensan, en mapp som heter Krille. Som vi ser så är ägaren till filen Krille, så den här preserve-flaggan gjorde att ägare och liknande till alla filer blev kvar. Vi kan titta i undermappar om det verkar stämma också. Jajamensan, ägaren är Krille på alla filer som ligger här. Jättebra, jag har nu monterat hårddisken, jag har kopierat allt som jag vill ha på hårddisken. Men när jag startar om datorn så vill jag ju att den här förändringen ska finnas kvar. För att göra det där så tar jag och börjar med att avmontera min nyss monterade hårddisk. Unmount, nej förlåt, den heter ju U-mount. U-mount heter den ju.
U-mount för att avmontera, och det jag vill avmontera är min nyss uppfunna hårddisk som heter MNT. Trycker på enter. Om vi nu tittar på vilka diskar som finns att tillgå med DF-H exempelvis, så ser vi att det finns en hårddisk som heter DevSDA1 men inga spår av DevSDB1. Så nu är den här disken avmonterad. Jag vill se till att disken ska monteras automatiskt nästa gång. Jag börjar med att titta vad finns i min hemkatalog. I hemkatalogen finns den gamla Krille-mappen. Den vill jag göra mig av med. Så RM för att ta bort saker. Minus RF som rekursivt tar bort saker och ting. Alltså gå ner i mappar och ta bort dem om det behövs. Och F för att helt enkelt forcera det hela och inte ställa några frågor. Trycker på enter. Sådär, nu har vi tagit bort förhoppningsvis. Jag trycker D för att se att mappen är tom. Så nu har jag bara en tom mapp som heter Home. Nu vill jag se till att den här mappen monteras automatiskt när jag startar om datorn. För att göra det där så behöver jag editera FS-tab. Den ligger i Etsy-mappen. Så Nano är min editor och det jag vill editera är filen etsy-fs-tab eller file system tab. I den filen finns information om alla hårddiskar som finns på min dator i alla fall. Jag tittar på den filen. Ser att det finns två stycken rader i den här, eller tre stycken rader. Jag ser att den första raden, den där disken, monteras i rotkatalogen. Nästa hårddisk, den där, kommer att vara av typen swap. Och den tredje raden har att göra med CD-skivor, om jag har matat in någon CD-skiva eller inte. FS-tab är en fil som automatiskt läses in varje gång jag startar en Linux-dator. Vill du göra någonting med en hårddisk så är FS-tab rätt ställe att göra det på. Tänkte vi skulle skriva lite information i den här FS-tab som gör att min nya virtuella hårddisk som vi precis skapade automatiskt monteras och monteras på rätt ställe under hemkatalogen för att låta användare få sina vanliga hem på en vanlig eller på en ovanlig plats. Det vi gör i den här filen är att vi tittar lite uppåt för att få lite tips. Dev SDB1 heter hårddisken. Trycker på tab. Var någonstans kan den monteras? Jag ser här även lite hjälp om det här. Den här hårddisken ska monteras under /home. Vilken typ är det? Vad är filsystemets typ? EXT4 är typen av den här. Nästa sak som jag vill fylla på är vad ska det vara för specialalternativ när man monterar den här? Jag kan exempelvis skriva defaults för att använda de vanliga alternativen. Jag kan skriva kommatecken för att lägga till andra saker och så vidare. Men de vanliga default-alternativen blir bra. Nästa sak är vad ska det vara för dump och vad ska det vara för pass? Det här har att göra med om disken inte lyckas att monteras upp så brukar man säga man brukar helt enkelt ha 0 och 1 på de två sista och det har att göra med vad som ska tas för beslut om saker och ting inte fungerade. Så där, nu har jag monterat min hårddisk och jag är nöjd med vad jag har skrivit. DevSDB1 monteras under Home, typen är X4, default-alternativerna och jag trycker Ctrl-O, Enter för att spara en ny filsystemstabell och Ctrl-X för att hoppa därifrån. Nu tror jag att vi är klara. För att se om allting fungerade, om vi tittar i hemkatalogen så finns det nu ingenting i hemkatalogen. Jag skriver reboot för att starta om det hela och under tiden som datorn startar om så hoppas vi på det bästa att saker och ting monteras korrekt. Kommer upp till startskärmen. Vi startar igång vår Linux-maskin. Så där, den startade igång relativt snabbt i alla fall tycker jag nog, trots att den ligger på en mekanisk hårddisk såklart.
Får upp en loginruta. Det där är goda nyheter. Jag loggar in på maskinen. Skriver fel igen. Root superhemligt. Varför tog jag inte ett lättare lösenord när jag ändå var igång? Så. Om jag nu tar och tittar på df-h för att se vilka diskar som har blivit monterade och lite information om dem. Jag ser nu här att DevSDA1 finns och det som är intressant är den nya hårddisken DevSDB1. Den monteras under /home och i dagsläget använder jag 1% av den här hårddisken. Det verkar som om hårddisken monterades, men jag är ju rotanvändare så jag trycker Ctrl-D för att logga ut. Jag loggar in igen och loggar in som den vanliga användaren Krille. Rensa skärmen och tar en fillistning. Här ligger mina filer och vi kan titta på dem. Script 3 exempelvis. Kan titta på skriptet och skriva in saker och ting i skriptet. Jag är helt omedveten om att den här DevSDB1 är den nya virtuella hårddisk som vi skapade. Och tar och loggar ut därifrån. Så det vi gjorde nu var att vi i VirtualBox gjorde en ny virtuell hårddisk. Vi gick sen in i Linux och såg den här nya virtuella hårddisken. Använde fdisk för att partitionera den. Vi använde mkfs för att skapa ett filsystem. Vi monterade disken, kopierade all data från den gamla platsen home till den här disken. Sedan så var vi inne i fs-tabben för att se till att den här nya hårddisken monteras automatiskt så fort vi startar. Kors var bra. Tack, hej!